Det var ett tag sedan vi hade vlogg, eller hur? Det har varit intensiva veckor här för oss allihopa, tror jag. Det har varit, ja, vad har vi haft? Vi har haft besök av universitet, andra universitet. Jag har varit sjuk och ja, det har varit ganska mycket. Vi har inte hunnit med vloggarna helt enkelt, så att, men nu är vi ju faktiskt tillbaka. Det är 2 veckor i rad vi har missat, ja. Eller? Mm. Ja, jag tror till och med det. Och jag har missat lite föreläsningar här 2 veckor i rad också. Vilket vi ska kompensera lite här snart. Hur har annars den här, om vi tittar på den här veckan nu då? Vi kan inte gå igenom de närmsta 3 veckorna, för då blir vi sittande här hela eftermiddagen. Men hur har den här veckan varit, om vi börjar med Jakob? Ja, men det har väl varit en vanlig vecka förutom slutet med examinationen, tycker jag. Lite handledning och lite sådär. Jag håller ju på med en annan kurs också. Men det är ju samma sak där. Det är inte så mycket som människa på handledningarna tyvärr. Det är det vi tjatat om mycket nu, tycker jag, på vloggarna. Men annars, examinationen har varit riktigt rolig, måste jag säga. Det har varit kul att se alla olika lösningar och överlag att ni är så väldigt duktiga på teorin och verkar kunna det här. Det är jättekul. Ja, jag måste instämma att det har gått väldigt, väldigt bra. Det har varit, som du sa, alltså variation på lösningar också. Många olika typer av lösningar, och det har vi väl pratat om också, att det kan vara svårt att strukturera upp. Hur ska man göra, liksom, vilka objekt ska man ha, vilka moduler ska man ha, hur ska allting förhålla sig till vartannat? Och det är svårt i JavaScript kanske framförallt, eftersom man inte har den där hjälpen av språket. Det där är ju sådant som ramverk brukar hjälpa till med, eller John, är jag fel ute? Det brukar väl oftast finnas någon slags grundstruktur i någon typ av ramverk och en ganska uppdelad variant, speciellt också då kanske i klientramverk. Men det är sällan en bra idé att lära sig ramverk innan man lär sig grunderna, så det är, man får brottas lite med de här problemen innan kanske, och i och med man får mer erfarenhet överhuvudtaget att programmera och ställa sig inför de här problemen igen, så får man ju erfarenhet att lösa dem och samtidigt kan se där eventuellt då ramverk kan hjälpa en och på vilket sätt och de delarna. Ja, det är ju många som har uttryckt just det, i alla fall på examinationen, att de har ju hittat en lösning rätt så snabbt, men hur borde man göra? Hur ska man göra? Och just med JavaScript, precis som du säger, tycker jag att det är lite lurigare än kanske ett annat programmeringsspråk, just för att man har det, är väl det här med grafiken och uttrycken. Det är väl lite, det är också som i skärmen med JavaScript, friheten och att man kan lösa saker på olika sätt. Nu har vi även domhantering då, som man kan också lösa på massor med olika sätt, men och det är svårt att säga vad som är bäst i varje enskilt fall ibland kanske. Utan det blir väl mer att man hittar sin egen stil och sitt eget sätt att tänka kanske så småningom när man blir lite mer erfaren. Ja, jag tror det är viktigt ändå, de här koncepten. Alltså det viktiga nu är att man får alla de här koncepten på plats som vi pratar om. Att man ser till att dela på, separera liksom HTML, CSS, JavaScript. Att lära sig hur funkar det med callbacks. Jag menar, ni har ju sett, om inte förr så har ni sett i den här uppgiften, hur många callbacks man ofta behöver av olika slag. Det är till eventlyssnare av liksom Guds nåde. Och den asynkrona programmeringen gör ju att vi får det här mer och mer och mer och mer. Och det gäller att förstå de bitarna nu. Alltså, och liksom domens, hur man hanterar och jobbar med domen och det här eventdrivna eventkön som vi har tjatat ganska mycket om, vilket väldigt många har haft väldigt bra på koll på också, rakt igenom tycker jag, på examinationerna. Och det där, just det asynkrona, det så kommer vi ju fortsätta i den här kursen naturligtvis, men även i alla fall för webbprogrammerarna då direkt här efter, som kommer läsa serverbaserad webbprogrammering, den kursen kommer vi ju alltså återknyta där och med promises och de här olika delarna och titta på lite andra saker. Den går väl för UDM också, men först till hösten har jag för mig, va? Ja, våren nästa år. Ja, våren nästa år. Ja, okay. Så den kommer ju tillbaka även för UDM. Precis.
Så man behöver inte vara helt jätterädd om det skulle vara som så att man inte riktigt får ihop liksom den bästa strukturen på programmen. Den här uppgiften också är lite svår att strukturera eftersom man har någon form av synkront flöde med asynkrona anrop och sådär. Det är lite pilligt. Många har ju varit inne på av någon anledning och jobbat med så kallade state machines. Det är ju ingenting vi har nämnt, men jag vet inte om det har funnits någon bigrupp någonstans där man har pratat om state machines, för det har varit väldigt många som har nämnt det där. Där man har liksom, ja precis, där man går, om ni ser våra tre bubblor här som någon sorts states, alltså olika tillstånd i applikationen, så går man mellan de här tillstånden runt då. Och på något sätt så har det kanske blivit att många har gjort det ändå. Man har några funktioner där man ligger och bollar de här, bollar funktionalitet beroende på frågor och sådär. Men vi ska inte säga så mycket mer om den, det är fler som har den kvar, den är inte riktigt färdig för alla ännu. Och då kommer det att bli som så att det blir en omexamination på den där. Den kommer först i samband med nästa examination, alltså efter jul här, sista veckan i kursen. Så det får ni sikta in er på. Var ni i princip klara med den, så gör ni ju så givetvis som så att ni fortsätter sen att jobba med examination 3. Ni kan ju ha som mål att försöka redovisa båda de här laborationerna i sista veckan i kursen, om man vill det. Det om examinationsuppgift 2. Vi kan väl bara säga, alltså, vi har ju hört lite klagomål kring examinationsuppgift 2 i förra kursen. Det har vi inte märkt någonting av i den här, utan alla verkar nöjda med uppgiften som sådan, och det verkar vara ganska tydligt vad man ska göra, och man har kunnat fokusera på rätt saker som man har upplevt det. Så att det är väl bra, tycker jag. Vidare, John, hur har din vecka varit? Jag stannade på jobbet. Ja, precis. Jag fick inte berätta om min vecka. Som sagt, vi har haft handledning. Jag har väl haft ganska mycket med min andra kurs som går för webbprogrammerarna årskurs 2. Eller vår andra kurs, Johan, du och jag. Du var ju sjuk. Jag är med i den. Jo, det är du väl? Ja. Så där har ju vi haft en labb som egentligen handlar om säkerhet och optimering. Lite snuddande vid det vi har varit inne på här. Men där har studenterna fått skriva en rapport. De har fått en applikation med diverse konstigheter och säkerhetshål som de har fått analysera. Och skriva en rapport på det, helt enkelt vad de hittar och vilken teori de kopplar till det och sådana saker. Så jag har haft mycket rapportläsning den här veckan. Har det blivit. Och där fortsätter vi nu med, nu har vi en sista labb, så ska de göra ett projekt här över jul sen. Och sista labben handlar egentligen om vad vi kallar en mashup-applikation. Så att de ska skriva en applikation där man efterfrågar data ifrån, jag tror det är Sveriges Radios API, där man kan få trafikhändelser. Och de där ska de hämta och plottra ut på en karta, och man ska kunna sortera dem lite på olika sätt. Så det sitter de och jobbar med, och vi ska väl ha en härlig heldag här på onsdag där vi ska examinera alla dem då på liknande sätt som vi gör i den här kursen. Med muntligt förhör och visa vad man har gjort där. Så det har väl varit lite mycket fokus på den kursen för mig nu ett tag här och så. Bra. Om vi ska titta framåt lite, vad som händer nästa vecka. Ja, vi kan kommentera den här fina bilden vi har här. Vad är det här? Ja, just det. Det är alla ni distansstudenter som har suttit och väntat på att få examineras i det där connectrummet. Ni har varit lite kreativa här, så det är kul. Det är jag som har ritat granen. Kreativa, inte stjärnan utforkade. Faktiskt. Jag satt och väntade på någon, så då ritade jag en gran. Men jag ritade inte stjärnan. Det var någon annan. Sen vet jag inte vad det är i mitten där, om det är ett spöke eller vad är det? Eller... en handduk som blåser i. Ja, jag vet inte riktigt. Det skulle vara ett juligt tema i alla fall. Ja, vi får väl säga det lite så man förstår. Det finns ju en whiteboard-applikation i Connect där när man sitter i rummet så kan folk rita, ja. Så att säga. Så när man har suttit och väntat på att vi ska ringa upp och ta examinationen, så ska folk ha ritat något juligt. Så här blev resultatet av det. Ja, precis.
Det är kanske inget vi säljer på auktion eller något sånt där. Ja, vem vet. Musikhjälpen eller något. Jag håller på att säga programmering istället. Ja, precis. Man kanske får ha en sån musikhjälpen-bössa och sen... Ja, just det. Jo, nästa vecka nu då. Nu, på grund av att jag var sjuk här i början på veckan så har det ju blivit som så att jag ligger efter med någon föreläsning. Nu kommer jag göra som så att det jag skulle haft i måndags, det kommer jag köra föreläsningen på måndag. Då kommer det att handla om SPA, single page applications, och offline first-tänket, eller offline-applikationer. Och vad det är för med sig. Och vi kommer också prata, tror jag, här för mig. Jag är inte helt väl ute om något som heter WebSockets som ni kommer att behöva för projektet. Så, eller projektet säger jag. Det här är ett gammalt projekt. Det heter numera examinationsuppgift 3 i den här kursen och ingenting annat. Men om jag råkar säga projektet så kan ni veta att examinationsuppgift 3 har varit ett projekt en gång i tiden. Och tanken är också att nu, det finns ju inga, förhoppningsvis har ni gjort alla labbar. Har ni inte gjort det så ska ni absolut bara fortsätta att jobba med labbarna så att ni får säkerhet i dem. Sen kommer det komma en examinationsuppgift här som jag och John sitter och filar på just nu faktiskt. Tveksam att vi hinner få ut den idag, John, va? Nej, det tror jag inte, men vi siktar väl på måndagen i alla fall, va? Ja, eller tisdagen. Till och med det. Ja, alltså det beror på hur mycket tid jag har på måndagen och du också. Ja, just det. Men absolut senast tisdagen kommer den ju komma ut. Och då tror jag tisdag förmiddag till och med. Men vi får se, det beror lite på hur det går med jobb i helg och allt sånt där. Så får man se var man landar. Vi kan dock hinta lite redan eftersom vi har hintat till alla som har haft examination idag. Har vi hintat vad den handlar om, så då tänkte vi få göra det rättvist. Så ska alla få reda på samma information ungefär samtidigt. Det går ut på, det här är en student som har gjort den här applikationen tidigare. Nu kommer det att vara lite andra krav och sådär på applikationen i år. Det är det vi sitter och filar på just nu. Så det kommer inte att, allting som ni ser här kommer inte att vara krav i den applikationen ni ska göra. Men ni kan ändå se det här som i alla fall får veta ungefär vad man ska göra. Vad jag har här är ett webbläsarfönster helt enkelt. Och den applikation ni ska göra är vad vi kallar en PVD. Personal Web Desktop kallar vi den. Eller sånt här. Det får leva kvar i det namnet. Och det här är en student, Thomas, som har gjort denna för några år sedan. Och det går helt enkelt ut på att ni ska kunna öppna fönster. Till exempel kan jag klicka på den här Memory-applikationen här nere. Så öppnas det ett Memory-spel i ett eget fönster. Det här är ju inget webbläsarfönster som öppnas, utan det här är ju helt enkelt en div-tagg eller lämpligt element i domen som öppnas. Och där man har lagt till möjligheten att göra så att man kan dra runt det här på skärmen. Och det här kan man göra genom att lyssna på musevent, lyssna på att muspekaren är nere under vissa element och sådär. Så det är egentligen inga konstigheter, utan man bara flyttar de här X och Y-värdena på det här fönstret. Och det ska ni få göra som den här applikation. Memory har ni förhoppningsvis redan gjort i och med labben. Och har ni gjort det på någorlunda schysst sätt så ska det egentligen inte innebära så mycket extra jobb. Ni ska kunna länka in den här modulen och sen säga till Memory-spelet att det ska renderas ut i det fönster ni väljer då. Det ska givetvis då också gå att öppna flera fönster. Och jag ska kunna spela de här memory-spelen oberoende från varandra. Det har vi ju förmodligen också redan tänkt på. Jag tror att det var ett krav till och med i examen eller i laborationsuppgiften där för memory. Och jag tror jag visade hur man gör för att få dem där att fungera oberoende av varandra också. Se att de har lite timers och lite sådana här saker. Det är lite extra krav som inte är med i den här uppgiften. Det där ska man kunna göra. Man ska kunna stänga fönstren. Sen finns det massa bonusfunktionalitet här som minimera. Det finns lite menyer som man får med sig med inställningar i just den här applikationen. Men det är ingenting som är ett krav på, som ni kommer ha som krav för godkänt. Däremot så kommer det att finnas vissa extra krav som, eller för att få ett högre betyg så bör man kanske ha gjort mer än bara minimum, så kan man väl säga. Och då kan man ju inspireras av det här till exempel, vad man skulle kunna lägga till eller hitta på egen funktionalitet. Ett memory ska ni ha, ni ska också få göra en chatt-applikation. Det är den vi håller på att sitta och skriva på den servern nu. När jag har kört den här uppgiften tidigare så har den här chatt-applikationen varit av Ajax-typ. Så att om jag öppnar två chatt-applikationer här. Så. Och så skriver vi JavaScript utropstecken i den ena och skickar.
så ser vi att det dröjer ett tag här, för den här ligger då var tionde sekund ungefär och kontrollerar om det har kommit något nytt meddelande. Ni ser att det står senast uppdaterad 12.47. Det här är ju nackdelen med Ajax funktionalitet, att man måste göra så kallad polling hela tiden, alltså att klienten måste fråga servern, har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Och visst, det skulle man kunna göra en gång varje sekund, men givetvis har man många applikationer som kopplar upp sig, så blir det segt för servern. Vad vi ska göra, nu vet jag inte, den här kanske bara går, det kanske finns en inställning på det till och med. Kan det vara så klurigt? Vi kan klicka på uppdatera nu där kanske. Så, och då såg vi att det där kom in. I den projektet vi ska göra så ska det här göras med WebSockets istället. Och WebSockets är ju en teknik jag kommer att prata om på måndag, men det handlar helt enkelt om att vi får en bestående uppkoppling mellan server och klient där servern kan trycka ut information till klienten och där det inte är så stor overhead på den här datan heller, så att man kan skicka väldigt mycket eller man kan skicka lite data ofta, kort och gott. Så att WebSockets är en teknik som lämpar sig väldigt väl för realtidsapplikationer, chatter, när man vill ha statistik som uppdaterar konstant. Det kan vara rapportering av en fotbollsmatch eller spel till exempel. Om man har spel där man spelar multiplayer så vill man att det ska gå mycket meddelanden mellan instanserna väldigt fort, och då passar WebSockets väldigt väl in. Och på klienten, John, det är inte speciellt svårt att jobba med WebSockets. Vad är du som har mest erfarenhet av det? Nej, på klienten vet jag inte om jag har så mycket erfarenhet av det, men det är ett ganska enkelt API som vi säger, alltså ett enkelt sätt. Precis som local storage kan vi tycka är ett ganska enkelt API, så är WebSockets egentligen inte så mycket svårare. Nej, det är väl till och med lättare än Ajax om man ska. Ja, det skulle jag ju nästan tycka. Sen kan man ju hamna i, jag tror inte man gör det riktigt i den här typen av applikation, men man kan ju hamna i lite olika problematiska när det är mycket data som pushas och har sig. Så, men det tror jag inte ska vara problem här, utan här är det väl mer lite bara testa på, frångå lite den här request response traditionella sättet man efterfrågar data. Sen ser ni, det finns lite övrig information och lite annat här, lite andra applikationer, och det här är, ni kommer att behöva göra en egen applikation, ni ska ha tre applikationer minst i den här miljön, och ni får välja att göra en egen också. Den där funkar inte, så den tar vi och stänger ner. RSS-läsaren kanske fungerar. Nej, det gör den nog inte heller. Inser jag nu. Eftersom jag kör det här lokalt. Men kan hitta på någonting. Det kan ju vara en quiz-applikation kanske. Eller ja, vad man skulle kunna tänka sig att man skulle kunna öppna här som extra funktionalitet. Jag har ju frågat vissa av er som jag har examinerat, har frågat, kommer den här fungera att köra flera av samtidigt? De flesta har ju gjort den så ett sådant sätt att den är tänkt att köra sig liksom som en instans i en webbläsarfönster liksom. Man kanske inte har tänkt på den här idén att man ska kunna trycka in det här. Men vissa av er har säkert haft modulerna på ett sådant sätt och gjort det så att man skulle kunna tänka sig att ha flera gånger samtidigt. Min erfarenhet av denna uppgiften sen tidigare kurser är att man tycker den är väldigt rolig att jobba med. Man lägger gärna ner ganska mycket tid på den här för att det helt enkelt är kul att skriva den här typen av applikationer. Det finns många roliga moment. Tycker man om design och CSS så kan man jobba ganska mycket med det. På de här fönsterna ni såg, om man öppnar flera. Så Thomas i det här fallet, han har valt att jobba lite med transparens när man drar fönster. Man kan jobba med skuggningseffekter. Alltså det finns väldigt, väldigt mycket man kan göra för att få den här att se schysst ut som applikation. Tekniskt så kan man ju säga att den här, skulle jag nog säga, min upplevelse är att den här har man nog lite lättare att strukturera som applikation än examination 2. Man kan nästan bara titta på den, så kan man nästan identifiera om man vill jobba med typer till exempel, så kan man nästan identifiera, men en desktop. Och vi har så här window, även om window just inte är ett bra ord, eller, men man skulle kunna instance eller vad man skulle kunna kalla dem här då. Man kan bara till och med hitta harvshierarkier, va, att vi har ett grundfönster och sen så kan memory ärva ifrån den om man vill jobba med arv på det sättet. Alltså jag tror att man kommer uppleva det lite lättare att strukturera den här applikationen helt enkelt än kanske det var med förra applikationen. Men det är en viktig del i kursen kanske också, att man börjar reflektera över det där i alla fall.
Kommentarer Jakob. Jakob, du har knappt sett den där, va? Nej, du har DM-at den för mig någon gång för ett tag sedan. Men ja. Jag börjar också med en gång börja tänka på hur man ska lösa den. Mm. Ja. Ja, men det håller nog med. Det är nog lättare. Jag vet nog lite mer om en gång hur man ska börja dela upp den. Så att jag hoppas att studenterna känner det med. Mm. Det jag kan säga om den också det är att den kan kännas skrämmande från den början. Man bara, åh vad mycket man ska göra. Men det är nästan det jobbigaste med den här är att börja. Kommer man igång så man kan bara börja med att skriva ut ett sånt här fönster liksom. Rendera ut det bara rakt upp och ner på sidan. Sen kan man lägga till den här funktionaliteten och dra och släppa om man vill. Alltså man kan bara börja i någon ända och reda upp det här så brukar det ta det i små steg. Det är inte jättemycket som vi inte har gått igenom som man behöver för att göra den här. Det är väl i princip måndagens föreläsning skulle jag vilja säga. Sen kommer jag ju ha resurser också kring optimering och kring tillgänglighet så småningom. Någonting som man kanske ska fundera på i alla fall i den här uppgiften också. Men det kommer här innan jul. Spännande. Ja, den här ska redovisas sista veckan så att ni har hela julen och på er och jobba med den här om ni så önskar. Det om den. Vad händer mer nästa vecka? Det är en lite stressig nästa vecka för oss också. Vi kör föreläsning måndag, du kör lite examination, John, va, på måndag. Jag har lite om examination hela måndag förmiddag. Jag är inte min i denna kursen, nej precis. Nej precis, i för tvåorna. Mm. Och sen tisdagen har vi handledning, va? Ja. Mm. Onsdagen är vi upptagna examination hela dagen, John, va? Då är vi fullsmockade, ska jag säga. I andra kursen? Japp, i andra kursen också. Sen, vad gör vi Jakob torsdag fredag? Vi åker bort. Ja. Vi åker till Borgholm. Precis. Då ska vi konferera och julavsluta i två dagar. Så då blir det möten på möten på möten. Så vi kommer inte att kunna vara så närvarande där de där två dagarna. För det brukar vara mycket annat. Sen är det ju jul. Ja, ta med tusen. Nästan. Jag kommer nog vara här tror jag i alla fall måndagen. Där innan jag kommer inte vara här då kan jag säga. Nej. Men det betyder nästan att vi inte hinner med någon julvlogg, va? Utan ja, man kan ju kanske vi kan trycka in en liten snabbis. Ja, det beror på det om vi tar det på måndagen där. Ja, det kan man ju göra. Kanske. Man jobbar ju fast man inte är här kanske. Ja, precis. Jag kan vara här, ni kan sitta framför granen så får vi lite ljusstämning. Ja, jag tar med en tomteluva också. Ja, det tar vi som ett löfte. Ja, vi har ju lite, vi ska se. Det där kommer jag glömma. Det här ska man ju dricka nu, eller hur John? Du har en likadan. Ja, börja du. Ja, jag vågar inte ens öppna den, jag tror den exploderar. Den här fick vi för, när är detta? Det är ju, fick vi som någon julpresent. Fyra, fem år sedan. Ja, 2012 till och med. Jättefin egengjord glögg. Med ganska kul etikett då, ni ser front-end, container, volume 0,34. Sen har vi här lite content, margin auto. Vilken färg den har och clear both också, det är väl ganska bra på flytande vätska kanske. Och men det sen kan vi väl säga i allmänhet att vi uppmuntrar så. Ja, här då. Vi vågar dock inte dricka det, men nej, den var ju hemmagjord glögg där, ja, jag vet inte. Jaha, nej men med det tycker jag vi önskar alla en trevlig helg, va? Och ät nu mycket pepparkakor och drick lite glögg och sådär. Och så ses vi på föreläsning på måndag. Gött. Gött. Hej på er. Hej.